Har man plats så är ju en kavlingsmaskin idealiskt. Det tar inte mer plats än en soffa. Varmt välkomna till mitt kök, Bakskolan. Jag har rest till Österlen i Skåne för att här bor nämligen Jan Hed. Han är en riktig expert när det gäller bakning. Idag har han lärt mig vilka prylar man behöver ha i sitt kök hemma för att lyckas med bakningen. Skaffa dig en ordentlig våg så man kan nollställa den elektronisk. Och inte såna konstiga vikter och sånt, utan man kan nollställa och man kan väga på. Det är nummer ett. Jan tycker också att du behöver en maskin att knåda degen i. Så det här, det är viktigt om man ska baka på det? Det är mycket viktigt. Det är viktigt. Välj en maskin ut efter dina behov. Ska du vispa maränger så behöver du inte ha så stark motor. Men ska du baka mycket bröd, då behöver du en kraftigare motor. En sån här kavel har jag aldrig sett förut. Nej, det är ju en fransk kavel. Jag är väldigt förtjust i dem. En bra kavel kan ju vara till hjälp när man bakar. Tänk då på att du inte ska diska din kavel, för att då sväller trät och så börjar den gnissla och bli svår att rulla. Man måste bara torka den med en våttrasa. Sen så behöver du också en visp. Om man nu ska vispa med kraftigt tät och ett bra handtag så man får kraft, va? En bra och stor bunker, det har man alltid användning för. Välj gärna en i metall, för den håller bättre och också lättare att göra ren. Men är det inte jättejobbigt att den håller på så här? Ja, det är rätt bra för att hålla den där, va? Och det kan inte du blanda en mus på glavmus eller sånt, så får du med allting, va? Det finns en sån annan bunker, så sitter det alltid någonting i kanterna. Det gör det aldrig i den här bunken. En pensel behöver man när man bakar. Men välj då en med hår och inte en i silikon. Eftersom silikonen är lite tung så tynger den ner och kan göra fula spår i dina till exempel bullar. Och det är grävlinghår. Det är det som är det absolut bästa när man ska pensla bröd. För grävlinghår, det lossnar inte från penseln. Slickepotten hjälper att ge ekonomi i din bakning eftersom du får med dig precis allting. Framförallt med böjliga som man verkligen får ut det man ska ha. Jan föredrar pajformar med löstagbar botten och gärna i metall. Det gör att det blir enklare att lyfta pajen. Ja, då lyfter man bara... Ja, lyfter man upp den och gärna för över den på ett galler sen, för att då får man luft under, för då blir det inte den där blöta botten. Man. En baksten kan förvandla din hemmaugn till en stenugn. Har man den på gallret eller längst ner? Jag sätter den alltid längst ner. Ja. Och sen lägger man brödet direkt här på. Sätter du brödet rakt på här. Nu vet jag vilka saker som jag behöver till mitt kök. Missa inte nästa veckas bakskola. Hej då!